I denna genomgång så ska vi ta och multiplicera in 5 med en parentes där det står 6 minus 3y. När jag multiplicerar in i en parentes ritar jag alltid pilar. Jag ritar en pil först och utför den multiplikationen. 5 gånger 6, det är 30. Och sen ritar jag nästa pil. 5 gånger en minus 3y. Och minus och 5 gånger 3 är 15y. Nu har jag utvecklat det här till 30 minus 15y.